Tycker att det börjar likna en frisyr jag hade i Sollentuna. Får ni ligga och prata lite med varann. Och här står frukosten färdig. Han är försvunnen. Ska vi se, vad ska jag för... Nej, tänker jag inte ha. Inte spraylog heller. Det är bra som det är. Nej. Det är den bästa frisyren. Nej. Man ska ha. Ja, det är väldigt bra på mig. Nej. Ska vi se här. Och det är kul! Det är kul! Nej. Vem är jag? Jag är här. Det börjar på B och det slutar på etta. Nej. Arbetslösa gillar hästar. Jag älskar hästar. Toto och hästar. Det var brinner för. Det tycker jag är kul. Nej. Slimma mitt